شالوم شالوم بيتسب إجزابير أملاك كميت أن يحكم شالوم جس فشاملين جس فريد ورمير أنا حكم سلاح الدين مسحونا سيم كام نايسي أرجسترينا متينا دلنا دي برودر سالادين مير برودر سم فرون سيارجي ستوديو زنقون قود حلف مدبنا نينقو ناي معلتك على زبالتك على ندبالتك معلت زبلي och det här är det dagliga ordet, det bästa ordet för den bästa dagen. لو من كافولوك على بلتسقنا فقد أملاخي زبلي Och dagens ord det är välgång och blomstring är Guds vilja. بزح جيزي بلتسقنا خبهان كله بقد تانت حاحزو مسجيقا ممهراني. Oftast när vi får höra blomstring och välgång så kopplar vi det med falska lärare. جنكا بلتسقنا خاندر لينا بيوتنا. Men samtidigt vill vi ha välgång och blomstring i våra liv. سلازي بزحات سبات سلا بلتسقنا بتعم جيقا زغون رديتي زلنا. Och det är många gånger många personer som har fel förståelse av välgång. بجيجا زتردأك أي نجار أيسر حلكاني. Och om du har förstått något på fel sätt så kommer det inte funka för dig. أنت دا أنت أربل تجنات زارب كونكا أي تبل تجنيخا. Så om du är en person som pratar motsatsen av välgång så kommer du inte kunna ha välgång. سلزي كدمي إيلو ميلنا مبالنا مسحف انتاي بالمبال حشنا. Så istället för att säga att de sa så här, då är det bättre att säga så här säger Guds ord. سلزي نا إجزابير قلتي سلا بلتجنا سلا برختكم هرقولو مسح صوت ممهران عين التححزم. Så låt oss inte koppla Guds tjänare med falska lärare när vi hör dem undervisa om välgång och blomstring. مسحف قدوس نا حصوت ممهران كوصوم كله بخمي عينة ملك إيدو صوم نصنعيو. Så låt oss studera vad Guds ord säger när den pratar om falska lärare istället. نجرجن إجزابير أملاخ نفس وكف دقو ناي بلتسقنا هيوت هيبومي. Men Guds vilja och det Gud har gett för sina barn det är ett liv där de kan leva i välgång och blomstring. مصحف قدوس إياسو معرف حدث شومونته. I Joshua kapitel 1 vers 8 اتي ابو التصحفه ما انت تتنكك تغبرو معلتن ليتن استنت النمبر از مصحف زي كاب افكا اي تفليو شعو مقدخا تقنعمو شعو دما خسلتكاي. Det står, låt inte denna lagbok vara skild från din mun. Tänk på den både dag och natt, så att du håller fast vid och följer allt som är skrivet i den. Då ska du lyckas på din väg och då ska du ha framgång. ريحوات ننا اغزابير قال ليتن معلتن مسستنتنكايو كاب افكا دما زي تفليو سب مسكونكا اتقال ابيوتكا كقنعلكا خسلطلكا يبلنا له بزنايت كنيا. Ser ni här? Det Guds ord säger är när vi tänker på Guds ord och mediterar på den dag och natt så står det att den kommer göra så att vi lyckas och ha framgång på vår väg. إذا شعود ما كسلت أكيد بالدلانة يتقرنيا قال. Och sen säger den också att det ska lyckas dig. أبنا English جن shall make your way prosperous ياتبل. Men på den engelska översättningen står det they shall make you prosperous. بخالا الزراربا نمن قد خاخلص بلتصق قبر إيدبل. Som andra ord den säger är på alla dina livsområden på din väg så kommer det göra att det blomstrar upp. يسي بخل نجارات ملعت كختلك أي مالتي. Så det betyder på alla områden i ditt liv så kommer du vara uppfylld och det kommer fyllas. يسي completeness ملعت أبيوت كخرئي. Så fullhet kommer börja synas i ditt liv då. ناي إجزابير قالس بجوب أبيوت كبوتان دحر حيزوس أب كل نجارات كبلتصق سبيد جبرك. Så om Guds ord får riktigt fäste och i ditt hjärta så kommer det resultera att du blir fylld och uppfylld på alla ditt livsområde. بلتصقنا خاب جنزب سحلفي. Uppblomstring är bättre än pengar. بلتصقنا خاب جنزب عبي. Välgång och blomstring är större än vad pengar är. ناي إجزابير قال أم نفسخا بوتان دحر حيزو ننفسخا يبلتصقا. När Guds ord får plats i ditt hjärta så kommer det göra att ditt liv börjar blomstra upp. زبلتصقا نفس دما زبلتصقا نابرا يوص. Och ett liv som är uppblomstrat så börjar den manifestera fram blomstring i allt det du gör. وانجيل بلتصقنا أيقونا. Evangeliet är inte ett evangeliet av uppblomstring som man kallar. مصحف قدوس لوانجيل كزارب كله وانجيل منجست أملاخ وانجيل تصقا وانجيل وديل يدسوع. När Guds ord förklarar evangeliet, den förklarar evangeliet om Guds rike, evangeliet om Guds barn, evangeliet om Guds son. نجرجن بلتصقنا أوشت وانجيل له. Men uppblomstring och välgång finns inombords av det evangeliet. كابت حد وانجيل زبلو ناي بلتصقنا ملأخت سلاسة حزي.
Så en av de sakerna som har gjort att evangeliet blir evangeliet, det är välgång och uppblomstringsbudskap. ወንጌል ብትክክል ክርድአካ ከሎ ብውሽጥኻን ብደገኻን ብልጹግ ይድገብረካ När du förstår evangeliet på riktigt, det gör att du blir uppblomstrad inifrån och utifrån. ብልጽግና ንገዛ ርሱ ጽቡቕ ዜና ቆይ Att vara uppblomstrad och ha framgång är en bra nyhet. ስለዚ እግዚአብሔር አምላኽ ብምብልጻግና ኢዳ ኣንበር ዝኸብር ብምጉሱ ቃልና ኣይከብርን Så Gud blir inte ärad av vår misslyckande, han blir ärad genom vår framgång. እንተ ደኣ ብብልጻግ ደይና ኣምን ኮይና ምጉሱ ቃሊና ንኣምን ማለት እዩ Så om vi inte litar på framgång så litar vi på misslyckande. ስለዚ ብልጽግና ኣብ ህይወት ብጣዕሚ ኢምፖርታንት እዩ Så att framgång och välgång i livet är viktigt. بجنزب كن بلتق بفلتات كن بلتق بتعنا هم بلتق بكل نجار كن بلتق نايك زابير فقاديو. Så att ha framgång i ekonomi, att ha framgång i livet, i visshet och ha framgång i skolgång, det är Guds vilja. مزمور داويت معرف حدا زر لهيوت ناي بلتقنا هيوت. Psaltaren 1, där det finns att det är ett framgångs- och välgångsliv. تا أوسنو حيز ما تتخلط أم قتلا دما زي رقف يسي أبقى جيزي أفريقاته زجبره كله دما يقنع تبل تا زجبره كله يقنع تبل بزعبا ما بلتساقي الزارف أبتقص سلسته زون. Så det i Psaltaren 1 vers 3 där den beskriver trädet som är planterat vid vattenbäck som bär frukt i rätt tid och i vers löv inte vissnar. Det står att det lyckas väl. سلازي بروخات حوات أنصار بلتسقنا أي تحسوه. Så mina syskon, tänk inte motsatsen av vad välgång och blomstring är. بلتسقنا نايجزي أبير فقط مخانو أمانوه. Lita på att välgång och blomstring är Guds vilja. እግዚአብሔር አምላኽ ብምብልጻግና ይድኸብር Gud blir ärad genom att vi har det bra ställt. ኣብ ኩሉ ነገራት ብልጽግና ክኽተለና ፍቓድ ኣምላኽ እዩ Det är Guds vilja att framgång ska följa oss i alla våra livsområden. ምኽንያቱ ብክርስቶስ ኣብ ሰማያት ብሩኻት ስለ ዝኾንና Och det är för att genom Kristus är vi välsignade i himlen. ስለዚ ከይትርስዑ ኣንጻሩ ትዛረብሉ ዘበለ ነገር ንህይወትኩም ኣይሰርሕን እዩ Och glöm inte, allt det ni talar motsatsen av så kommer det inte funka i era liv. ሕያው ኣምላኽ ምስክረይ ኣንጻር ብልጽግና ትዛረቡ እንድሕር ኮንኩም ብተኣምር ኣብ ህይወትኩም ኣይትብልጽጉን ኢኹም Gud är mitt vittne, när ni talar mot framgång så kommer ni inte se framgång i era liv. እግዚአብሔር ኣምላኽ ነገልገልቱ ንህዝቡ ኸበልጽጉ ደኣ እምበር ንህዝቡ ኸጋሳቑሉ ኣይለኣኾምን Gud har inte skickat sina tjänare för att de ska göra så att hans folk ska misslyckas, utan han har kallat dem för att de ska göra så att hans folk ska vara framgångsrika. That's why ድኽነት ደይሰብኩ ምጉስቋት ደይሰብኩ ኣይትጽልዎም እምበር ሽፍተውዎ Det är därför ni inte ska hata dem som predikar framgång och folk ska lyckas. Istället älska dem, hedra dem. ፍቓድ ኣምላኽ እዮም ድሰብክኹም ዘለዉ Och det är för att de predikar för er Guds vilja. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ብልጹጋትን ኢኹም Ni är värdefulla, segrade och blomstrande. ሻሎም